då sätter man sig. Vad gör man sen? Pappa höll inte ens i. Yay! Yay! Det är okej igen? Ha? Ja! Ja, och så sätter man sig. Ja, pappa bara med handen bakom så inte slår i huvudet. Ja. Oj, hela vägen ner. Vilken tur pappa var med där. Kom då. Hopp. Oj. Var lite, vänta pappa får lyfta dig. Så. Och nu då? Okej igen.